och sen så står du där och så då du försöker göra det där så måste du typ ställa dig ditåt. Så här. Hon är ganska sträng om att det här hur det ska vara. Så att inte, till exempel om jag skulle säga att en TikTok är bra så kan hon säga ja, den är ok. Om jag har försökt jättelänge och ändå får jag sådana här förbättra på det där. Så då kan man få lite av nerverna, men annars så brukar jag nog bara, för jag vet att hon har rätt. Okej, du var inte tillräckligt bra på att äcka. Jag felar. På nytt. Tycker du är du som felar nu? Jag vet. Jag felar igen! No! Det som är bra med att du felar är att jag bara blir bättre på den här. Just det, det är bra det.